Okej, okay, om du ska spamma, gör det på rätt sätt. Hej och välkommen till min kanal, mitt namn är Tommy och idag tänker jag hjälpa dig att bemästra social media. Så vi bara hoppar in i det. Vi pratar om spam och jag säger inte att du ska spamma. Jag säger absolut inte att du ska gå in på andra YouTubers och spamma ditt material. Men om du nu ska göra det på rätt sätt. Låt mig förklara. När jag kommenterar på YouTube-videon, det vill säga andra människors YouTube-videon, så brukar jag faktiskt titta på videon. Och jag brukar ge min åsikt, jag brukar ge en komplimang. Och jag, that's it liksom, jag försöker inte få följare på den kanalen att komma över till min kanal. Och anledningen är väldigt enkel, det är för att de människorna som följer den YouTubern, de är kanske inte ute efter min typ av videon. Så här är problemet. Det är väldigt ofta jag får kommentarer på min kanal där det står någonting i stil hoppa över till min kanal eller ska vi köra... Att vi följer varandra, ska vi följa varandra och så vidare. Problemet med det här det är att du vet inte hur mycket det skadar din egen kanal om jag nu mot all förmodan skulle gå med på det. Vilket jag aldrig gör så ni kan lika gärna sluta. Så här är det. Om du har många prenumeranter på din kanal och ingen av de prenumeranter faktiskt är intresserad av din kanal. De har bara gått med på att prenumerera bara för att du har bett dem att göra det. Så återigen, om du har många prenumeranter och väldigt få av dem tittar på dina videon, det ger YouTube en väldigt stark indikation på att dina videon är helt enkelt inte sevärda nog för att rekommendera för andra tittare. Så här är grejen. Om du nu ska spamma, försök att få till rätt personer till din kanal. Skriv vad du har på din kanal. Skriv till exempel någonting i stil med jag gör nu tar jag mig själv som exempel. Jag gör videon där jag hjälper dig bemästra social media. Jag gör tutorials, jag ger tips om hur man kan få fler följare och så vidare. Och that's it liksom. Jag gör ingenting mer som att gå över till min kanal och prenumerera för att jag vill inte ha vem som helst. Jag vill ha folk som är faktiskt genuint intresserade av min kanal. Så det är väldigt viktigt att ska du nu spamma, vilket återigen, gör inte det. För det, för det första, det går emot YouTubes policy och du kan få din kanal borttagen om du spammar. Så gör inte det. Alltså egentligen så säger jag, gör inte det överhuvudtaget. Men om du nu ska göra det, gör det rätt. Försök att locka till dig rätt följare, inte fel följare. Det är en jättestor skillnad som kommer påverka din kanals tillväxt. Mer än något annat du gör på den kanalen. Och om en annan liten sak, en liten bonusmaterial här. Om du hade lagt ner den tiden du lägger ner på att spamma och istället lägger ner den energin och tiden på att faktiskt göra bra videon, då kommer du mycket längre. Det var allt jag hade för att säga. Vi ses imorgon. Vilken tid? Ja just det, 7:00.